Jag ska bestämma den primitiva funktionen stora f av x till lilla f av x som uppfyller det här villkoret. Så jag tar och bestämmer primitiva funktionen. 4x har en primitiv funktion som är 2x upphöjt till 2. Sen blir det minus och här blir det x upphöjt till 3. Och sen måste jag dela med 3 här, därför att om jag deriverar den här så får jag ju 3 ner här och så blir det x upphöjt till 2. Här finns det ingen 3, så då måste den försvinna. Jag måste dela med 3. Och så sen plus c. Och nu sätter jag in x lika med 1 här och får uttrycket lika med 0. Och då kan jag bestämma c, så jag får 2 gånger 1 i kvadrat minus 1. Upphöjt till 3 genom 3 plus c är lika med 0. 1 i kvadrat är 1, 2 gånger 1 det är 2 minus en tredjedel plus c är lika med 0. 2 hela det är 6 tredjedelar minus en tredjedel plus c lika med 0. Det här är 5 tredjedelar plus c är lika med 0. Och nu tar jag och subtraherar 5 tredjedelar, så får jag att c här är minus 5 tredjedelar. Så stora svar då, den här stora f av x, den primitiva funktionen, blir då f av x är lika med 2x upphöjt till 2 minus x upphöjt till 3 genom 3. Och istället för c så skriver jag minus 5 tredjedelar. Där har jag funktionen.